Bara sätter den i alla fall. Ja, vänta, kolla där. Kolla. Ser du? Kolla. Kan du hålla i den sådär? Jag får inte se det där riset ut. Okej. Den jäveln anfaller väl snart. Ska jag få upp min mobbe då? Han måste så lätt. Hej alien! Hej! Jaktinstinkt. Lugn kille, lugn. Lugn kille. Ja. Okej. Lugn. Lugn.